Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till eh, Glimt Sport och eh, vi kommer att prata fotboll här och vi har fått en gäst här som vi har haft en hel del på slutet här när det gällt Degerfors chef eh, Thomas-Ulan välkommen! Tackar, tackar! Hur har sommaren varit för den senaste månaden i alla fall? Eh... Degefors menar du naturligtvis? Ja, menar, för mig? Ja, för mig. <laughs> Vad gjorde du? Fiskar ja, jag fiskar bara. Vet fiskar och paddlar lite och det är väl det som är... och så jobbar med. Har du fått någon stor då? Där? Nej, dåligt så... någon tid har jag väl fått gädda där så det var varit okej. Ja, man. ska ha sina ställen Och kunna koppla lite på dem. men lite annat också. Men Degerfors då, var... Det har gått fyra matcher sedan vi träffas senast det är ju matcher mot Norrköping, Varberg, Hammarby och Sundsvall. Om vi tittar på helheten här, 3-4 poäng utav 12 möjliga då. Ja, helheten hade jag nog velat ha haft sex poäng egentligen. Men kan väl börja med Norrköping borta. Mm. Där är det är 2-0 till Norrköping en match som Degerfors lika gärna kan vinna egentligen. De har Oskar Jansson i Norrköpingsmålet, gör ju en enormt bra insats. Sen målet, Degerfors släpper in det första, tycker jag är katastrof egentligen. Ett, en omställning, ett inlägg från höger, Degerfors har tre försvarare. Kristoffer eh, Nyman går upp och nickar in 1-0. Sen 2-0 är ett friläge, där, då trycker Degerfors på och chansar, så det, det är inget att säga om. Men 1-0, det, det är för billigt. Det är ju en jättefin spelvändning där Degerfors, det, det är ju bara att sätta dit det är, i princip, är det är en jättelöpning av Levi, och så vänder du och, och sätter tillbaka istället. Det, det är små marginaler. Ja, ja, speciellt den matchen var det. Defors hade många bra chanser och Oscar Jansson gör fantastiska men, och där. Men Norrköping var riktigt i brygga och har väl inte hämtat sig riktigt heller men, men det hade varit en, en poäng som de minst har haft där. Vidare här då Varberg hemma 1-1. Ett, ett. Det är någonting som händer varenda match att det alltid andra lag som första målet även om det kommer mycket senare in i matchen här men vad säger du? Varberg är, de får en straff. Sebastian Olsson är knappt på honom tycker det, det är ingen straff men är man där man ligger där då, då är det tufft då får man omsluta mot sig. Sen gör Campos 1-1 på en volley, något liknande som han gjorde mot Sundsvall fast mycket, ja, lite närmare mål. Då. Men, där är också bägge lagarna har jättechanser att göra 2-1 men 1-1 var rätt där. Vad säger du med? Hur, hur de går in till matchen det? Är först, det här är ju en annan... Det är skillnad mot man möter kanske Hammarby eller något där de lagen vad när man vet det här är poängmatcher då mm. Ja, de har ju hamnat... Men jag tror inte de har lätt en match från första målet men, men, tyvärr, får vill ju alltid spela och uh, lite naiva. Uh, vi har ju någon match senare, Hammarby, de Bjur på två mål. Varberg i straffen, det kan man inte säga något om, men Norrköping också bjud på målet. Eh, Sundsvall, en onödig straff i, i hörnet på straffområdet. Eh, men det är klart det är små marginaler, men man har inte råd med sånt om man ligger där nere. Nu gick det ju bra ändå mot Sundsvall, de vände här. så. Mm. Hammarby där tycker jag, det står 2-1 till Hammarbyen. Ja, en stund in i andra halvlek och då, då spelar ju bra, de spelar bra fotboll, jag tycker de är bra första. Men det är de där misstagna och det kommer lite grann i varje match nästan nått, så det gäller att överleva dem. Ja men Hammarby borta eh, spelar för bra, 1 0 är, är ju... Eh, de spelar in eh, emellan ytterback, innerback, får, får inte ens ske i division 5-nivå eh, egentligen. Ja, det är klart att Granat kanske ska gå ut en bit där och täcka men, men eh, men han, måste, han får inte ligga så långt ut högerbacken. Ska de spela förbi där så de spela på utsidan. Sen 2-0 när Justin som tappar bollen en felpass och så är det 2-0. Och så gör först 2-1 och för mig är en solklar straff och att ha läge och göra 2-2. Istället så gör de 3-1 på en, ja, en offside. Det är en knapp offside men man ser att det är en offside. Och sen blir det 4-5-1 där inne på när Hammarby så. Det är inte heller mycket att säga om men det är, det är så små marginaler. Man har inte råd att göra de misstagna. Jag tänker på Hammarby, vi har ju sett dem en del matcher också. Det, det är ett, de har någonting riktigt bra på gång där, så med tanke på det, är, att Degerfors kan höja sig och vara med så pass länge, det tycker jag är ett plus där. Ja, man, matchen. det är klart att det är spelmässigt, så det är riktigt bra. Det är att de inte har den där spetsen riktigt som kan göra mål och sen, man kan inte släppa in sådana mål som man har gjort. Om man kollar, jag vet inte hur många mål det är på hela säsongen, man bjuder på, på så billiga mål. Det håller inte. Det, det är någon varje match och man måste ställa bort det eller? Ja, men så är det. Mm. Eh, Sundsvall här då, det, det är ju en match som... Det, det, det är ju det är som en liten, liten final så här tidigt. Då, vad det, eh, Sundsvall, det ligger två, två... Det ligger näst sist och sist och det, det finns ju ingen morgondag när man spelar en sån här match men det här blir... Det står 1-1 slutet av första och det är en boll som känns som han är inne före Sundsvall men man, man, man knyter samman och överlever där här och vinner. Ja bollen var ju inne. Ja, Sundsvall inne, gör ju 2-1 egentligen ja. men det är eh, svårt för linje man kanske att se eller hur huvuddomaren där så för Degerfors skull var det ju grym tur att det inte var 2-1 då tror jag det hade varit tufft. Men, men sen kör ju Lagerbielke 2-1 på en, en, en fast situation. Nu vet jag ju Roger Werner som har fasta där att om man tittar på den så här, Ökvist Ökvist, i bort hans markering där så han blir helt ren på bort och gör 2-1. Och sen 3-1, är Faraje snyggt. Sebastian Olsson kommer fram på vänsterkanten och spelar in. Faraj tycker jag är imponerad av, en riktigt bra. Den hoppas jag de får behålla. Det ser ut att vara riktigt riktig på honom, han vill. Men han har inte riktigt, det kan slappa där så han kan få göra ett par till kanske. Stenhård i kroppen också, en perfekt spelare för för den, den hoppas jag verkligen de kan lösa och få kvar. Han har ju en bakgrund, han har varit en ungdomsstjärna i Brommapojkarna men det har tagit lite stopp för honom nere i Spanien här. Eh, jag måste gå in på Werner här, han, han har hittat några, några korn här i han. Ja men Farhad har jag aldrig hört talas om killen så. Det, det är fantastiskt. Så som vi sa tidigare, så, jag hoppas verkligen han får sista ordet Werner, för annars så, så är det någon för det som jag inte är nöjd med. Kavid han har inte spelat en minut nästan. Men eh, nu ser det bra ut. Det ser, jag tycker det ser helt okej okay ut. Mm. Det är ett spelarkritik, Lagerbielke har gått in och varit bättre än någon. Skulle kunna tänka sig en kille på lån ifrån Elfsborg här. Han har också lagkapten, det är väl kanske ett svagastecken också då. Ja men det är klart att, att ta in en spelare på lån som blir och det är klart att det är ett svagastecken. Men han har ju varit fantastisk, upp försvaret där med Granat och Sebastian bredvid så det, har det har blivit riktigt bra. Och skönt för att de får göra ett mål med ett sånt 2-1 mål där mot Sundsvall. Men Lagerberg har varit en, en, en riktigt... Herrförare för dem nu? Ja, faktiskt. Vadå, ja, det är en liten ung pojk som har gått in och gjort att... Alltså att... Ja, –Det så finns en del är noll 0, 0 eller något sånt mm. där. Så. Uh, vi tittar lite framåt här nu då, för nu är det ju, ju Sundsvall 10, Helsingborg 14, Degerfors 15, Värnamo 19, uh, Varberg 21. Vi tittar nerifrån upp och så, så kommer matcherna på rå här nu då, fyra stycken här under, under september. Häcken borta, Mjällby hemma, AIK borta, Djurgården hemma. Om vi börjar med Häcken borta, det, är ju, det, det måste vara... Ska jag få någon poäng där? De ser riktigt bra ut i. Allt, allt att vinna naturligtvis, men jag, jag tror Häcken har fått in någon ny för de spelar så snabb fotboll. Ty, tyvärr tror jag det, det är noll poäng. Allt annat är en superbonus. Det gäller att det inte blir 5-6 där mot en sån för att det, det har ju blev lite mycket. Det är ju extra en halv poäng på slutet där också om man kan hålla målskillnad. Ja, det är ju så dålig målskillnad mm. och jag tror inte den blir bättre efter helgens match men... Jag hoppas verkligen jag har fel, men jag har sett Häcken, de, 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 de är för bra. Det går fort. Fick in en Broder Gustavsson till det där som är också är jättebra. Det är trångt i det laget på ja. offensiven. Ja, de hittar in, alltså, de, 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 där går det fort och de, de hittar löpningar och... ja, det, blir, det blir tufft. Mm, fortsätter sen med, med Mjällby hemma på, på Stora Valla där. Det, det känns ju som en lite, lite bättre chans än om man jämför med Häcken. Ja Mjällby är lite ingenmansland. Nu slog de ju tack och lov Helsingborg här. Hjälpte Degerfors. Ja absolut. Men Mjällby hemma kan, kan absolut bli tre poäng. Mm. Sen är det AIK borta. Det, det blir ju en tuff match naturligtvis. Friends Arena. Det är ju sådana där matcher som det gäller att hålla nere siffrorna nästan. Jag tror AIK Om det inte borta, händer någonting. AIK borta är mycket lättare än Häcken borta. Mm ja det, det, det kan det bli en poäng förhoppningsvis men, men det är också en bonus egentligen. Jag har ju räknat och kollat på hur matcherna ser ut. Helsingborg har ett tufft spelschema också. Den avgörande matchen kommer här på Olympia, Helsingborg är borta. Ja, de har ju två matcher, näst sista har de, eller till det sista har de Helsingborg är borta och sen så näst sista har man Värna och hemma också. Det, det kan också vara någonting då man efter AIK så är det Djurgården hemma sen också, man slog Djurgården förra året hemma. Men det var med Edvardsen. Ja men Djurgården hemma, hemma kan Degerfors slå vilket lag som helst, det, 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 är så det, det vet jag. Mm. Har de en bra dag och sätter chanserna och, och har lite flyt, minimerar misstagen så, så kan man slå vilket lag som helst. Så bra, så bra är Degerfors, Degerfors spelar bra fotboll. Mm. Men, eh, riktigt bra. Sen har du Helsingborg borta och Värnamo hemma, sen är det Malmö i sista omgången som förhoppningsvis inte har något att spela för. Det, men då hoppas jag att det ska så klart att de minst har en kvarplats. Mm. Om vi tittar bakifrån i laget, Whiteman i mål, han, han har gjort en hel del bra räddningar. Han räddade ju någon poäng, har räddat poäng åt Degerfors under, under hösten. Ja, han ju har gjort några sådana här overkliga räddningar men han har även gjort en del tabbar tyvärr. Eh. Saknar den där stabiliteten, en målare som tar det han ska ta typ. Sen att han gör de här fantomräddningarna. Varberg har han i någon makalös räddning. Han förstår inte hur han räddar han. Så, Nej. Så han har ju varit, Whiteman är bra, men jag skulle vilja ha lite mer stabilitet där. Tror du att, att han är lite, att det kan smitta av sig lite på backlinjen? För om vi går in på backlinjen där då så, det är ju det vi pratar om misstag då. Ja, men av ja, misstagen har kommit. Det, ja, det kommer ju från mittfältet också, de tappade bollar. Ja, jag tycker det tappade bollar det är Lite tokiga uppspel och lite, man vill gärna spela sur. Uh, och ibland blir det för mycket, eller ja då. Lagen vet ju om det. De tar Hammarby där, det, det andra målet där de spelar Det går fort sen. får är inte i, i balans och så, då smäller det. Tycker du man ska uh sluta försöka slå bort bollen bara lite mer ibland och få lite andrum eller vad? Det är ju inte Degerfors riktigt eller? Nej men de har en spelsidé, det är som det är. Det de måste minimera är just de misstagarna precis framför backlinjen. Där får man inte tappa boll. Sen måste de spela sin fotboll som de, som de gör. Det, det tycker jag är helt rätt. Men inte de misstagarna, där måste man ha lite större marginal. Sen så är det inte fel att dra bollen över läktaren ibland. Eh, Sebastian Olsson har ju jättesvårt för det och jag, jag gillar ju det egentligen. Jag gillar att man försöker göra något kreativt med bollen hela tiden. Men ibland i det läget man är i nu så är det nog och först och främst freda sitt eget mål. Mm. – Anfallsspelet då, vad, vad säger du där? Det är ju kanske Vukovic har inte kommit till riktigt. Han får väl inte den speltiden han vill ha. Judith är ju borta ur laget och tjänster. som. Campus har ju gjort två fina mål som har varit viktiga för Degerfors första. och vad säger du om anfallsspelet? Jag tycker det har blivit bättre med. Det som de saknar det är den här killen som gör, gör sina mål. Det, det är Saidi som leder skytteligan Mm, Fem år där. kom in, gjorde det helt, helt okej. Okay. Men lite slapp i spelstilen. Om jag, ja, jag vill ju se att mer... Det måste vara en krig där ute. lite mer vilja. Han, det syns ju att en målskyttare han skjuter på i stort sett allt. Ja, men det känns som en spelare som andra lag i Allsvenskan kan, skulle kunna vara intresserad av också. Han ser ut som en härförare men han får inte ut det riktigt. Han gjorde ett snyggt mål för några omgångar sen gjorde han ju i för Simon. Ja han har gjort några mål där och sen ja. hade han ju i mot Hammar var det väl i, i ribban där också. Där smäller det ju, det är, det är som jag säger att eh, på träning och så är han ju helt makalös avslutare ska vara. Men verkar knyta sig på match. Vad va, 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 kan han göra för att få det att släppa där då? Jag tror det är för sig, de, get, de har gett en chansen nu på slutet lite grann och, och det har väl inte gett den utdelning de hoppas på. Sen har de ju fått in Faraj som jag tycker är given. Sen de eh, som spelar bakom där och på kanterna, det är väl. Det är väl lite mer hugg som stucket där nu, men, men eh, jag tycker han från Mjällby också. Eh, helt okej. Okay. han hade han väl lite, innan han ju målet mot eh, Hammarby där så har han väl inte sin bästa dag, han tappar mycket boll och så, men Örfält, nej han heter ju Örberg. Ja. Mörfält, Mörfält. Mörfält ja, inte Örfält, Mörfält. Mm. Men en, en bra spelare. Uh, en som verkar, han verkar våga och inte bry sig så mycket och, och en bra fotbollsspelare men, men... Kändes som man är värvad för superettan uh, lite grann? Nej det tror jag inte, det tror jag inte. Nej, Mörfält har, uh, är bra men, men just mot Hammarby började han är inte bra men sen gjorde han ett väldigt fint mål. Mm. Rasmus Örqvist, det är ett kärnkraftverk, uh, han gör sitt jobb uh, varje dag. Ja, det har han gjort. Nu han, tycker han att han har varit lite sämre på slutet men, men, men där eh, finns det arbetskapacitet. Jag gillar ju han. Jag gillar han. Mm. Och så har vi Campos som har gjort eh, några avgörande mål. Eh, mycket snyggt i mot Sundsvall, han Det var viktigt att få den tidiga kriterien där. Mm. Han har två volleymål har han ju där och han har ju varit lite in och ut men att eh, det var ju samma när han var inne mot Hammarby det när det kom in ifrån vänster några gånger när han hade bollen. Så att han har, han har mycket i sig. Ja, det har han. Sen har han ju bra fasta situationer. Men det levererar han ju till Lagerbielke en fin... Sen har han haft några frisparkar som, som har snuddat krysset där så... Nej, men det ser... Det, som jag har sagt tidigare, jag tycker att det ser bra ut men minimera misstagen bakåt och koncentrera på att släppa in noll eller ett mål. Så det gör ofta mål framåt. Mm. Um... Helheten då, om du säger det, med laget och allting om framtiden här, det är, ju, det är ju någon månad kvar här nu då, som det blir, ja, det blir match varje vecka, det åker ju in någon Svenska cupen-match ibland också och sådär då. Men, vad tänker du om framtiden? Ja, de har Svenska cupen idag mot Huddinge, mm. nu roterar de ju ganska bra i elvan där. Nej, men fram, det, det, kommer, det kommer bli supertajt, men, men jag vidhåller att Degerfors är ett mycket bättre lag än Sundsvall och Helsingborg. Och matchen på Olympia kommer att vara, den kommer att vara avgörande. Jag hoppas Degerfors ligger före i tabellen när den här matchen nu. Mm, Så att är ett match. kryss inte är en katastrof, men, men en vinst är, är viktigt. Mm, vi budgeterar på poäng här under september då med Häcken borta, Mjällby hemma, AIK borta, Djurgården hemma. Vad va många poäng är din förhoppning? Ja, kan, kan, man ta, kan man ta sex poäng är det ju riktigt bra på de på fyra men, men det tror jag kan bli tufft. Mm. Men fyra poäng är väl realistiskt. Det tror jag. Mm. Det säger du med ett stort hjärta också. Ja, det gör jag. Jag vet att eh, det finns, Djurgården det hemma finns... tror jag, det, det, det kan vara lite under skatten. I och för sig de förra året här men... men ja. Häcken borta är noll poäng, det, det är jag ganska säker på tyvärr. Den, den är den svåraste de har nu i den här ja, ålderstiden. Mm. Eh, lite dåligt med folk också tycker jag på slutet på Stora Valla 2 1 eller någonting. Vad säger du till dem? Folk som... Vi ja, behöver stödet nu. Det är dåligt väder sist, men det ska inte vara någon ursäkt egentligen. På här, när det, när, nu behöver alla behöver komma till Valla. Mm, det kommer bli spännande höst där för det kommer ju vara små marginaler när Det gäller att få dem att tippa här. Ja, det kan det gälla lite nu, de här hemmamatcherna. Speciellt, vad har vi sen? Vi har, efter Häcken hade vi... Eh, Mjälby hemma. Mjällby, det Superbra om det kunde bli mycket folk och tryck mm. på Valla då, då den, den matchen kommer gälla ganska mycket. Sen har man Djurgården hemma här lite senare också. Ja, då kommer det bli mycket folk. Det ja, kommer det garanterat. Det var ju 5-8 bara Degerfors för AIK där och då kommer det ju lite borta fans också. Ja, och så Edvardsen är tillbaka, så det, det borde vara en publiksuccé. Det tror jag. Mm. Edvardsen fortsätter att ta för sig. Ja, men jag, jag tycker jag gillar, han är superspelare för mig. Många säger att han inte har lyckats i Djurgården, men, men jag ser ju matcherna också där att, det, ja, jag gillar det. En bra framspelare, inte bara en målskytt. Han kom dit och blev central med en gång. Ja. Och pratade, det... men han backar ju upp, att han säger mycket, när backar han upp med bra spel också. Ja men han är ju en sån person, han, det kvittar om man skulle spela i Milan eller om man skulle spela i Så jag såg, han tror han var samma person. Och det, det... Ja, det gillar jag också, det, han, han är en bra. Jag hoppas och tror eller, att han kom, kan komma ut i Europa. Det vore kul för honom. Då blir det en slant kanske, till också. Det blir det nog garanterat. Mm. Thomas-Olov Olsson, stort tack för att du tog dig tid. Tackar, tackar. Och till er andra här, ni, ni följer väl Glimt TV och Glimt Sport och Glimts hockeymagasin som snart är på gång här i Zappa, Telia, Tele2. Ni finner oss på glimt.tv, ni hittar oss även på Youtube också. Eh, Följ Degerfors, ta gärna en tur på Valla och, och se lite fotboll här och, och, och ha en bra fortsättning här under hösten. Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.